Benjamin här, jag har sköt ett rådjur här. Det gick ju bra. Det var väl Bingos första här. Ja, vi får se här om han kommer. Får se om Bingo kommer. Bingo! Duktig! Oj vad duktig! Oj vad duktig! Oj så duktig du är! Oj vad duktig! Thank you.
Okay. Ja. Bra, hej. Pappa tar med sig bocken där bortifrån och så tar vi lite fikapaus. Får vi se om det blir något mer idag. Gick ju bra det här för oss i alla fall. För oss och Bingo.